Jaha, förra gången fick du PB på färna. Ja. Vad vägde den? 11,20 va? 11,20 ja. Och då är det ett... Och gången innan fick jag på 1200 prick. Ja. Så nu är det nytt försök på... Ska vi försöka krabbla över 1,5 kilos gränsen? Ja, det ja, det får vara målet. Ja, men vi sitter på ett ställe som vi inte har en aning om det är bra eller dåligt. Nej. Så det är första gången vi är här och vi har inte hört någon annan som har varit här. Så du tänker lägga ett spö här nere i... Ett är här i strömkanten och sen så är det lite ström här ute och sen så ett på andra sidan strömmen där. Ja. Och så fiskar jag lite neråt där, men jag gör lite likadant. Jag lägger mig i denna strö, på den insidan med ett spö och på utsidan med ett spö. Så får vi se hur det funkar. Och får vi fisk så får vi visa lite våra tackel och sånt. För det är ju folk alltid intresserade av att veta. Jag kan börja med att få en fisk. Vi börjar med att få en fisk. Ja, då kör vi igång. Varsågod och börja fiska. Tack. Mats. Tack. Vi kör med swimfeeder och här fyller Mats feedern med mäsk innan han kastar ut. Fan, en som har det växt upp där nu, det trädet. Du fick välja plats först ju. Ja. Det är faktiskt varmare i vattnet idag. Eller här i alla fall. Det är 6 grader. Så det är rätt stor skillnad. Det var bara 4,8 förra gången. Vi kastar ut våra tackel så som planerat med en lång körväg och ett par stopp på vägen för att kolla in tänkbara sträckor. Gör att vi är långt in på förmiddagen innan fisket börjar. 10:30. Om vad tiden rusar iväg här. Vad tog du sist? En kvart innan första kom ungefär? Ja, något sånt. Han borde ju krylla av fanor här. Har inte gått en kvart än. Nej. Känns som man ska ha ofryst majs. De här är alldeles för mjuka nu när man har fryst dem några gånger så de trillar av lätt. Ja, när de väl tar det så vill man inte att de ska vara för hårda. Så jag gillar inte det heller. För jag vill nej, det gör egentligen inte jag heller. Men lite mjuka. Just nu medan den inte nappar. Ni som brukar fiska med majs vet att majsen kan vara olika hård beroende på vilket märke det är. Men även inom samma märke kan hårdheten variera. Ibland vill man ju ha de där hårda majskornen för att kanske undvika småfisk när man till exempel metar sutar. Men ibland vill man ha lite mjukare majskorn när man till exempel även vill fånga mörtar. Ett sätt att göra majs mjukare det är att frysa den. När man sen tinar upp den så är den mjukare. Och det är så sällan jag gör av med en hel burk majs nu för tiden. Så jag har börjat frysa in påsar med majs som blir över efter fisketurerna. Ibland kan jag frysa in samma majs 2 eller 3 gånger. Och den verkar bli mjukare för varje gång. Det var nog djupare där nere i den höljen där du fick 4 stycken på raken då. Tvärs över där ja. Ja. Det tror jag med. Färnorna som Mats refererar till är de 4 fiskar som jag fick i slutet på den förra filmen vi gjorde. Jag lägger länk till den filmen i beskrivningen. Ja. Ja, här borde det vara fint att bo här som färnor tycker jag. Borde komma lite mat här i strömmen. Nej, det är helt klart djupare där borta tycker jag det känns som. Men har de inget annat att välja på så borde de ju stå här ju. Och det kan ju inte, varför skulle här inte vara någon här? Ja, det är jättefint där. Det är finare än på de andra ställena. Men det kan vi just därför. Ja, men vi har testat 2 ställen och fått färnor på båda ställena. Nej, jag tror vi ska ta till det gamla knepet och stänga av kameran. Fika. Vi har suttit här i 45 minuter och Mats tog precis sina grejer och gick lite nerströms där. Jag sitter kvar. Nu hade jag napp här på det spöet faktiskt. Jag sitter kvar så ska vi ge det en halvtimme till. Jag har haft ett napp på maggot där. Men det blev inte mer av det sen. Som sagt, vi ger det en halvtimme till och ser om det händer något. Annars är det nog platsbyte. För vår teori då efter förra gången, eller efter de första 2 gångerna så är ju teorin lite grann att är där färna så kommer de ganska
tidigt och sen så fiskar man slut på det gänget som är där. Jag har haft ett par små petningar på mina beten och jag misstänkte att det var mörtar som var där och petade. Så jag satte på några maggotar på det ena spöet bara för att kolla om det verkligen var mört. Fisk på. Fast fisk. Fast fisk. Nej. I så fall är det liten. Ja. Inte riktigt det vi hade tänkt oss. Men efter ytterligare en kvart eller så utan några färnor så bestämmer vi oss för att köra till ett nytt ställe. Samtidigt är det hög tid för lunch och Mats hinner både kasta ut sina spön och börja göra varma mackor innan jag fått upp kamerorna och spön. Du nappar det andra nu. Det högra bara ryckte det in nu. Ja, är mackan färdig? Ja. Jag har inte ens fått ut mina grejer än. Jag fick det. Napp igen. Där är napp igen på det högra. Oj. Två sådana knicks. Det är det som är i mitten, va? Mm. Ja då. Ja då. Vända macka också. Aha. Jag måste vända macka. Har du gjort som jag sa? Ja. Vad händer där, Mats? Dagens första lilla fana. Ja. Liten. 4 hektar kanske. Så gå hem igen. Hur många minuter tog det? Mindre än 10. Vad hade du på bete på den? Norrmaj. Men konstigt att det inte blev mer. Mm. Oj. Vi kör med 2 spön var och vi lägger ut dem lite olika. Något nära motsatta sidan, något nära närmsta kanten och så i mitten också såklart. Vi har napp på alla platser, men det är spöna i mitten där det är som djupast som levererar mest. Sådana. Sådana gör vi. Mm. Jag är något till lilla mat. Mitt i magen. Det känns ändå hyfsat. Nu är jag inte van vid så. Nej. Här har du blockar med det. Det är ju lite schysst. Dagens största. Nej, det blir inget PB. Det är inte det? Nej, jag vägrar det.
stick ett kilo. Ja, jag tycker också den ser hyfsad ut. 1,0 kilo. Dagens bästa än så länge. Vi har en del smånapp som vi antar är mört eller braxen. Men så här tidigt på året är man ju glad för att spötoppen rör sig överhuvudtaget. Jag går ner till en krok i storlek 14 och lyckas kroka ett par av dessa lite försiktigare nappen. Bland annat fick jag denna lilla braxen. På det andra. Det var bra. Det räcker kanske. Ja, alltså det är vi får. Vad fan. Ja. Fan. Nej, så får den. Kräker. Men ännu en gång bekräftas våra teorier om att de flesta färnorna får man ganska snart efter att man har börjat fiska. Och att det sen inte är lönt att nöta för länge på samma ställe. För vi fiskar på ytterligare en timme eller två, men det blir inga fler färnor och våra p-ben står sig ett tag till. Men nästa gång, då jäklar ska de upp.